allihopa, jag tänkte faktiskt vlogga idag och jag ska jobba så ni kan följa med mig på en jobbidag. Men detta är liksom inte mitt vanliga jobb, det är bara liksom sobbarjobb som jag har haft sedan typ 2014. Och ja, jag jobbar i en glasskiosk då, det är min familj som äger den. Så jag tänkte att ni ska få följa med idag när jag jobbar och står i en glasskiosk och ställer glass fast jag är vegan. Lite sådär controversial, men det är inget jag stöttar precis, mjölkindustrin, men det är liksom min familj som äger och har jobbat där sedan 2014 och då var jag icke-vegan, så... Nu är det dags att åka till själva kiosken och vi har öppet 1-6 om det är fint väder. Om det inte är något folk så stänger vi tidigare. Men nu ska jag köra dit så får ni se hur allting funkar. Det är ett väldigt simpelt jobb och så. Så det är liksom inte så mycket att göra mer än att sälja glass. Då har man anlänt och då kommer jag öppna upp kiosken, ta ut stolar och sätta ut flaggor. Sen öppna upp den och vänta på att folk ska komma. Allt vi säljer i kiosken och den där glassen jag kan äta är den och den. De hade veganglass innan men de har tagit bort. Så detta är allt vi säljer. Hej. Är den hyggeslöjt? Nej, den finns fortfarande. Ja. Ja.
Tack själv. Hej. Ja. Kaffe, två stycken. Ja. Vill du ha mjölk eller socker? Nej, svart. Ja. Är det din kjol? Det är mina föräldrar, eller av familjen. Fantastiskt, det finns ju det. Ja. Även om det inte är så mycket folk just nu. Nej, det är lite, det är fin värld. Ska vi se, ska vi skriva något? Nej, det måste inte. Alltså, var det 20? Ja, 20. Jag känner att det var lite för mycket. Alltså. 25 blev det. Nej, ja, men den är lite mindre än alla. Så. Ja, men ändå. Jo, men inte kul av. Nej. Nej. Vad är det annars du har? Det är det som är färdiga liksom. Jaha. Ja. Vill du ha någon glass med? Ja. Vill du med ha någon? Vill du ha lika den här? Ja. Ja. Mm. Ja. Det blir tyvärr i 20 om jag hoppas det går bra. Ja. Vill ni ha varsin sån? Ja. Det är en päronglass, vaniljglass, citronglass och chokladglass. Jag vill ha päron. Två stora sådana ostostor. Päron blir det istället. Ja. Som ni kanske såg så stängde jag igen kiosken nu, tyvärr. Det är jättefint, det är typ 25 grader och jag är svettig som ni kanske kan se. Men ändå, det är knappt inget folk. Det är lite folk, men ingen kommer liksom och köper. Så jag var tyvärr tvungen att stänga ner nu.
Men det är nog för att det liksom helg och så. Vi hade ju öppet hela sommaren med fint väder. Och nu har vi liksom bara öppet när det är fint väder med helger. Folk hittar väl på annat på helger än var här och käka glass. Och jag är helt slut och svettig. Nu ska jag faktiskt lämna lönepapper på mitt chefskontor eller den byggnaden. För det är ju den 31 idag, det är helg, men jag är hellre säker om att jag inte får pengar liksom. Så jag lämnar dem typ direkt, alltid den sista dagen på månaden. Så nu ska jag göra det. Då var jag äntligen hemma. Som jag sagt så jobbade vi egentligen 1-6. Men som det inte var så mycket folk, fast det var jättefint väder, så var jag tvungen att sluta. Alltså jag valde att göra det, för det är liksom ingenting att göra när det inte kommer kunder. Och då är det väldigt tråkigt att jobba där. Men jag gillar faktiskt att det är jobbigt. Jag har jobbat där så många sommar, jag vet inte hur många. Och det är kul tycker jag, men jag blir jättetrött. Får stå där i värmen liksom. Det blir en bastu ibland liksom i kiosken. Men jag älskar det jobbet ändå. Fast det blir väldigt varmt och jag blir väldigt svettig och sen ser jag ut så här. Jag vet inte om ni ens gillar den här vloggen och följer med mig på jobbet. Som jag inte gjorde så mycket filmer, typ bara när kunder kom och sen var inte mer jag gör på jobbet liksom sådär. Så jag hoppas ni gillar den här videon ändå. Jag vet inte hur lång eller kort den kommer att vara, eller om den kommer att vara rolig att kolla på eller något sånt. Men jag hoppas att ni gillar den ändå. Och så pussar och kramar och hej då.